Ja, nu kom vi fram. Men varenda gång jag frågar så vill han ha den. Så ja, det är klart. En tradition. Det är inte så samma sak som andra året. Han kommer vara 25 och bara, nej, nej, nej. Nej, det är ett nytt här. Vilken tur. Ja. The tåg tårta. Loke tårta. Loke tårta. Det är som att ta här kanske. Vem är skyldig? Detta mästerverk. Ja, det är då. Må hej leva, ja må hej leva, ja må hej leva ut i hundrade år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i hundrade år. Han lever. Hurra! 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 Första vagnen, första klass. Den första vagnen får vi glömma.